efter lite paus så är det nu dags igen att rulla. Klockan är nu 4 on the afternoon. Och vi kör. Det gör vi. Mot El Stockholm då. Ja, då har man fått se Nynäshamn. I alla fall hamnen. Det var en fin sätta. Ännu en gång på rull efter en liten paus. Varför fick jag dämpa huden nu då? Där, då var man i Gustavsberg då. Thank you.
Svanebanan. Vi ska åka båt nu. Ja. Nu är det dags att korka upp här. Ja, nu jävlar. Fan, det här slår bra nu. Alla bilar bara, nej för i helvetes jävla pissskit också. Det är inte värre den gången heller. Ska se vad Flysjö är. Jag tror batteriet i den kameran är nog. Där är det ju. Batteriet är kört eller? Ja, låt det vara. Jag har inga mer batterier ändå. Så... Ja, det var ganska mycket nu. Va? Jag har filmat ganska mycket. Ja. Ja, men det är bra. Jag har legat bakom dig också. Jaha. Ja, jag ser inte något vem som är bakom. Eller... Jag känner igen Ducati-lamporna bland alla. Men... Eller KTM. Och så står det mitt namn där. Ja, jag ser det. Vart hamnar vi när vi går på den här sen? Hej! Kolla, har vi ett?